Jag tycker inte man förhandlar så. Med sin femstjärniga köttfärssås. Jävla attityd alltså. Några av er har varit jävligt grymma. Ni har liksom skickat PM till mig och skrivit vad ni önskar mer av i serien och så. Nu är jag i en sån här period när ingenting är roligt. Det kanske bara är så att man har det så här ibland. Anledningen till att jag tycker det är så surt just nu, det är bara för att vi är precis innan säsongen börjar. Jag måste bli klar med farsans bagge. Jag måste plocka ner avgassystemet på showboxen, svetsa om det. Jag måste plocka ner oljetråget på växellådan på showboxen, få den tät. Jag måste få i lite interiör i bagaget på showboxen. Jag känner ingen så här skaparglädje när jag filmar i garaget och ska visa när jag ska spraylackera en folkvagn. Alltså ni hör ju själva. Men samtidigt får man hitta den här balansen i att alla har inte samma resurser och det är faktiskt okej att göra så ibland. Och då får jag väl helt enkelt visa hur man gör det bästa av situationen. Då får man liksom bara se till att det blir så bra det kan. Det viktigaste är att han är nöjd. Och för att inte damma ner andra fordon då i garaget så ska vi bygga upp ett litet tält. Det är ett bra tips om man ska lacka bland andras bilar. För det är inte bara jag som är i verkstaden, utan då får man visa respekt och dammavskilja lite, för det sprider sig ganska mycket, speciellt om man ska lacka med sån här tryck i bottenburk. Det är mycket högre tryck i dem än vad det är en vanlig sprayburk. Så, då hittar vi en showbox här uppe och vi hittar en bagge som ska få lite färger då. Sandplåtarna fram, hela vägen runt och hela ovansidan med. Och vi har fixat lite kaross, lite skärmfästen. Hela tröskeln här är utbytt och ny. Och lika, vi har fixat lite här uppe vid rutan med. Ni ser det är ganska trångt här med bilar under lyften och både över och under och bakom och före och efter. Och, ja. Så här som ni ser så är det bytt här med tröskeln, vilket är skönt. Vi ska göra rent lite och jag ska förklara lite vilken färg jag använder. Men ni ska få en liten inblick i vad jag håller på med. Och då ser ni en härlig rad här. Nu ska vi lackera då. Och det första man tänker då är att vi måste få på lite rostskydd. Den här känner ju många av er till. Rostskyddsgrunden i en komponent. Alltså ingen tryck i botten. Den finns som alternativ. Den har ju ett rätt bra rostskydd. En sån här är bättre än att lägga tunnare och skydda mer. Brukar lackerare föredra. Och jag vet i alla fall. Medan den här, alltså helt ärligt, jag skulle säga att den här är lite myt. Man måste lägga den så jäkla tjockt för den ska hjälpa. Så jag rekommenderar inte den riktigt. Sen finns det ju då olika typer av grundfärger. Och då har vi en sån här till exempel. Och det är en enkomponent. Eller så har vi en tvåkomponent. Jag har valt att göra så här idag då att jag har valt att ta bort den. Jag har valt att ta bort den. Och vi kör de här. Anledningen till det är då att många gör tabben och lägger dubbla lager enkomponentsfärg. Skulle jag lägga den här enkomponentsgrundfärgen direkt på plåten. Och sen då så tänker jag, ja, nu är rostskyddet på, då ska jag lägga en grundfärg. Lägger jag en till enkomponentsgrundfärg, då blir inte det så bra. Och det beror på den enkla anledningen att de här är timmerbaserade. Det betyder att den här färgen dör aldrig. Den torkar aldrig. Kan man väl säga. Nej, inte torkar. Den härdar aldrig. Den torkar, men den härdar aldrig. Det betyder att det man gör när man applicerar den här färgen är ju då att ja, man väntar till tinnret avdunstar och sen är färgen torr.
Men det betyder ju att nästa gång du går på med tinner på det här, en tinnerbas eller tinnerbaserad färg, den här då, grundfärgen, då löser den ju upp lagret under. Skulle vi då lägga en enkomponent, den blir helt platt så här. Och sen lägger vi en enkomponent igen, alltså tinnerbaserat pratar vi nu då, uppe på. För övrigt här är plåten, detta är plåten kan vi ju säga då. Plåt, enkomponent, enkomponent. Det som händer här då är att den här går ner så här och löser upp den. Och då bubblar det upp, alltså det spricker ju och då får ni ju en krackelerad yta. Det är inte så snyggt. Och det här är typ det vanligaste man ser när folk sprayburklackar på bilar. Vilket förstör hela resultatet. Det går faktiskt att få det jäkligt bra med sprayburk. Så det är ju en onödig grej att göra en sån tabbe. Den här produkten är ju mer till för då till lackerare om de råkar slipa igenom grunden. Då kan de lägga den här, för de lackar ju oftast med en vattenbaserad färgkulör då. Och då löser den ju inte upp det här. Men vet du att du ska lacka med en tinnerbaserad färg uppe på grundfärgen? Eller, alltså, eller om du inte vet alls, det är alltid bättre att förbereda. Tinnerbas först då, som det skulle vara då, en sån grundfärg. Då kan vi alltså kapsla in det här genom att lägga en tvåkomponent. Då ska man faktiskt ta och köpa den här. Och den här är nästan viktigare än vad den rostskyddsfärg är. Då stoppar den liksom processen. Den går liksom på här och härdar den gör jobbet. Den härdar den blir hård. Den går aldrig lösa upp med tinner igen. Så här kan vi ju lägga ett lager till sen då med en giftigare färg då. För det är ju som sagt, det är tjockleken på färg som skyddar bäst mot fukt. För det var lite som jag sa tidigare, att den här, den blir så tunn. Alltså det här är inte som att lacka med lackspruta. Lacka med lackspruta blir ungefär 6 gånger så tjockt som det här. Ni går betalar för en, det står att det är 400 ml färg då till exempel. Jag vet inte vad den är, 400. Då kan jag ju meddela er att det röda ni ser i botten här, den här biten. Det är ungefär så mycket färg som är hela sprayburken. Minsta lilla stenskottet så det börjar rosta inifrån och ut liksom. Så försök att få på tjock färg och då är det här ett bra alternativ. Så vill ni få ett bra rostskydd så rekommenderar jag att ni helt enkelt kör en riktig etch primer. Gå och applicera med sprayburk. Det finns såklart ett bättre alternativ att lacka med spruta, så är det alltid. För det lägger mycket tjockare, därmed får ni tjockare rostskydd. Men i detta fallet då så lägger vi en etch primer. Och sen lägger vi en tvåkomponents epoxyfiller då, en grundfärg. När du har lagt den, då lägger du liksom lock på. Då är det lock på. Då kan du lägga en tinnerfärg om du skulle göra det, alltså en vanlig sprayburk med färg. Metallic om du köper en billig sån burk på här. Och det här gör man ju då för att vara kompis mot nästa ägare eller mot lackeraren som ska ta emot den. För det är så jäkla surt om saker och ting reser på sig för det ligger fel produkter under. Så köp en sån här. Den är värd pengarna. Det är bara ogjort. Köper ni en sån här och sen lägger på den, då får ni kasta hela arbetet. Det är inte värt det. Det är liksom, det är inga billiga grejer det här, så tänk er för. Det är det bästa vi kan få med sprayburk. För just nu har inte jag tillgång till lackspruta och jag tycker det dammar lite mer. Jag kanske har fel i det, men så blir det i det här fallet. Det här har min far beställt av mig och så blir det. Sen kan det vara bra att göra rent innan. Stålytor och sånt kan man göra rent med förtunning. Det är ju skit ohälsosamt. Sen finns det ju silikonborttagning. Det är bra att göra innan lackering för att inte få silikonutsläpp. Det blir som små fiskögon där färgen inte fäster. Så riktig silikonborttagning så blir det riktigt rent. Det som inte framgår riktigt här är att detta är dag 2. I klippet ser ni mig lägga grund på det tunt täckande rostskyddet. Så, då har vi fått lite grundfärg på baggen. Och det verkar som att det har gått bra. Färgen räckte precis. Min röst spricker snart, så vi tar en paus nu, för det behöver ändå torka och så. Så får vi helt enkelt åka tillbaka hit. Det var skönt att vi fick något litet gjort i alla fall. Så vi får vara tacksamma för det. Nu blir det hem och laga lite käk. Måste få lite matlådor gjorda också. Men ja, hoppas ni tyckte det var lite kul att se i alla fall. Lite därifrån. Det som är härligt här är att vi inte har haft någon som helst damm ute i lokalen. Så färgen har stannat här inne. Och man kan faktiskt se här på plasten att
Tittar ni nära så ser ni hur färgen har satt sig på väggarna. Så det gör faktiskt mer nytta än vad man kan tro det här. Så hjälp era garagegrannar, täck in bilen ordentligt innan ni sprayburkar. För det dammar något jävligt fast ni inte tänker på det. Så jävligt bra grej det här. Typ 800 spänn på Jula kostar det tältet. Perfekt engångsgrej eller reste flera gånger. Det händer någonting varje dag som jag brukar säga, och det som har hänt nu på förmiddagen är att jag faktiskt haft lite kontakt med min kompis som har ett tryckeri, och vi har börjat titta lite på olika tröjor som kan vara lämpliga för att göra min merch på, och det är jävligt roligt faktiskt. Jag tänker mig typ jag vill ha en brun tröja. Det känns så här, det rimmar liksom kaffe brunt. Det ska vara brunt tänker jag. Men problemet är ju på de här jävla skitsidorna att de kan liksom inte skriva att tröjan är brun, utan de ska ju heta liksom Bordeaux, och det slutar med att alla är vinröda i slutet i alla fall. Man blir vansinnig, så jävla trött blir jag. Men jag tror vi har hittat den. Vi hittade den som heter Dark Chocolate. Chocolate. Dark Chocolate. Så jag tror vi är hemma nu. Förhoppningsvis i denna veckan så ska vi beställa hem första batchen då. Och första batchen blir väl en 25 tröjor eller något. För mer har man inte råd att köpa hem, för det blir flera tusen ändå. Man måste upp i så stora volymer innan priserna sjunker. Jag är ute och rastar värna lite. Jag tycker det är jävligt kul. Åka lite V8. De går rätt bra de här värnarna, ni vet. Det är fan klipp i dem. Trots att de är så stora och tunga så är 350 T-bilen, det är rör på sig alltså. Och för er som undrar varför jag inte fått den här bilen såld än, ja det undrar jag också. Alltså det har varit en och tittat på bilen. Han kom i princip och sa att jag vet ju vad du har gett för bilen, så jag tycker inte man förhandlar så. Jävla attityd alltså. Men utöver det så har liksom ingen ens hört av sig, ingen har skrivit ingenting. Visst, jag har satt priset lite i överkant, men det är en jävligt bra van. Det betyder inte att den är rostfri, utan den är bara jävligt bra för sin ålder. Och så går den jävligt bra också. Vilket är extra härligt. Alltså ni ser smilebanden på mig åker upp lite. Det är rätt roligt det här. Det bästa med att komma här till verkstaden, det är ju då att lacktält och såna här grejer, de packar ner sig själva. Och det tycker jag är skönt. Okej, jag erkänner, jag kanske var här igår kväll och grejer lite. Ni ser här nu då, så har vi fått lite färg på de blästrade ytorna. Och ja, det ser fint ut, Göran. Det är härligt. Så det som är kvar nu är att helt enkelt, ja, vi ska svetsa fast de här plåtlisterna som gummitätningarna då löper i. Anledningen till att jag ville få grundfärg först på är för jag vill ha någon typ av rostskydd under de här plåtbläcken då, så det inte börjar korrodera under. Säger man korrodera? Korrosion? Alltså rost. Skitsamma. Så när vi har gjort det sen så är det dags att kitta, spackla i emporer och lite sånt här. Och lite ojämnheter, för när man har blästrat så blir det ganska anfrätt på sina ställen. Egentligen ska vissa delar bytas då, men någonstans måste man sätta sin gräns liksom. Så det händer just nu. Jag vill börja dagen med att käka, och då är det skitbra ett loft som vi har där man kan gå upp och käka, ta det lugnt och börja dagen som man vill. En liten kaffe kanske,
Och fördelen är att man kan ta med sig sin matlåda med sin femstjärniga köttfärssås. Det blir nog bra. Så vi springer upp en sväng, tänker jag. Och då går man upp här, för er som inte har varit med här innan. Och så går vi upp här. Lite stökigt här nu, för ja, jag plockade ner tältet igår kväll och då var jag tvungen att lägga det så det inte blir för skitigt. Men här hittar vi då en riktig man cave. Så här sitter jag och tränar lite pinstriping. Jag vet, jag suger på den, men man kanske lär sig någon vacker dag. Och vi har då en liten allmän yta här uppe som är rätt trevlig. Det gör inte så mycket att vi har det här. Det är synd att man sitter här mer än om man är nere i verkstaden. Så ett snyggt smygkylskåp. Helt värdelösa, köp aldrig sånt. Det är nog mer frys än vad det är kylskåp faktiskt. Och här kan man då titta ner på bilarna. Och så har vi min lilla raketa med. Ja, så är det i alla fall. Så här ser det ut här. Inte så dumt, va? Så nu tar vi värme lite mat, tycker jag. Och då har man ju gjort det lite fiffigt här då. Så då har vi ju gömt en mikro här inne. Och det är ju inte så dumt. Så det blir lite... Oj, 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 kolla vad gött du vet. Det är bra att ha en mikro i garaget. För käkar man ute varje dag. Dels är det inte nyttigt. Och sen så har du inga pengar över till byggande av bil. Så vill vi inte ha det. Så skaffa en mikro i garaget om du inte har det. Kanske ni tycker jag är lite snål, men jag är faktiskt jävligt smart också. Så ja, det kan du vara också. Några av er har varit jävligt grymma. Ni har liksom skickat PM till mig och skrivit vad ni önskar mer av i serien och så. Och till sommar tror jag vi kan faktiskt uppnå det. Det var några som önskade att vi skulle besöka lite antika affärer och såna grejer. Och det är ju inga större problem. Men just nu så här år så är det lite svårt, för man har liksom, jag har så få timmar jag kan vara i verkstaden. Så varje liten minut när jag har tid över så måste jag vara här. Ibland passar det inte att filma, ibland så gör det det och ibland ja, hit och dit. Så det är svårt när man ska klippa och göra allting själv liksom och lyckas med allt det där. Till sommaren tror jag sådana utflykter kommer bli mer regel än undantag, så ni kan vara lugna. Nu är min mat klar, härligt. Så det är på gång liksom. Sen får jag helt enkelt göra det bästa situationen. Och det blir självklart mer reportage här där vi filmar bilar och sådana grejer. Alltså jag vet ju att många av er uppskattar det med när man grejer i garaget. Det är många som bara tittar för att få se det och så blir det inget sånt. Jag vet inte, det kanske blir mer så fort inspirationen kommer tillbaka till en lite. Och jag är astaggad på att få börja renovera den här Bjuck 49 cabben. Och så har vi en till Bjuck ståendes bland annat. Så det kommer bli mer sånt sen, men just nu så sitter jag i en situation där vi måste skyffla iväg lite annan skit först. Sen, ja, ni kommer bli nöjda. Även om ni inte är det just nu, så det kommer bli så jävla bra där, jag vet det. Och nu när ni har börjat skjuta på och köpa lite stickers, jag måste lyfta där igen hur viktigt det är att ni faktiskt gör det här. För att det gör att jag kan fokusera på mina bilar istället för att köpa massa kamerautrustning och sådana grejer. Stötta kanalen genom att köpa de här förbannade stickerserna. Så köp de här stickerserna så vi får upp ett kapital så vi kan skaffa de här produkterna som ni ber om. Så kommer det att bli skitnice. Jag är så jävla taggad alltså. Och stort tack för er som stöttar. Ni är helt fantastiska. Ni anar inte hur mycket det betyder. Jag är så jävla glad. Ja, nej, men i alla fall. Det är så en sak som är så jäkla tråkigt när vi är inne på tråkig grej. Det är att vara sjuk. Jag har varit sjuk totalt i 2 veckor. Alltså det är 2 veckor där det inte har hänt jävla skit. 2 veckor jag satt av till att vara i verkstaden. För jag har varit så mycket uppe i Strängnäs. Och nu liksom... Jag ligger så mycket efter tjänst som så det är katastrof. Folk hade kanske sagt, kan inte sommar vara här snart? Det känner inte jag. Det är alldeles för tidigt. Och nej, fan. Jag har sån jäkla prestationsångest. Alltså, ni fattar inte. Men, en dag i taget. Var tacksam för det vi har. Och så tar vi en dag i taget. Så kommer man till sitt mål. Det är ingen idé att stressa, för då blir det bara klabb och fel. Det ska vi också göra. Vi ska städa upp lite gamla grejer som jag sa. Typ någon som har svetsat ihop ett avgåssystem för att komma upp till Elmia med bilen. Får man äta upp nu när man får plocka ner och svetsa om hela skiten. För det är så jävla klopigt. Så då var det den enda flaskan jag hade att fylla vatten i. Hade varit schysst att stoppa ner den i ungarnas picknickkorg till skolan. Hade inte varit så jävla uppskattat. Men. Ni ska inte behöva lyssna på allt mitt skitsnack. Men skitsamma. Vi går ner i verkstaden och jobbar. Jag har fått lite materialbrist. Jag saknar en plåtlist. Så jag har skrivit till en kontakt här i stan. Och ska se om han har en sån liggande i garaget. Den plåtlisten då som gummilisten, tätningslisten till frontluckan på en baggerå sitter i.
Det visade sig att jag saknade en halv meter sånt. Så jag hoppas verkligen han har, annars så skjuts det en vecka till. Jag blir lite nervös, lite stressad. Men det är väl så livet är. Men jag är också jävligt sjukt tacksam att jag har ett varmt garage att vara i. Man får inte glömma det man har. Det är jävligt viktigt. Lipa inte över att andra lyckas bättre än dig och få mer gjort och sådana grejer. För det är, alla har olika förutsättningar. Och glöm inte reflektera över vad du faktiskt redan har. Det finns folk som sitter och drömmer och drömt i 25 år om att försöka på sin första bil. Och inte kan på grund av att familjen kommer emellan eller ekonomiska situationer och sådana grejer. Man måste inte vara färdig med allt på en gång. Det gör inget att du renoverar en bil i 25 år. Det är helt okej. Det viktiga är att du hittar inspirationskällor och får mål i livet så får du sakta men säkert gå vidare. Som jävla livscoach är. Så är helt värdelöst projekt. Till skillnad mot innan nu då, så måste vi tänka på lite andra grejer än att maskera. Ja, vi är inte så långt ifrån faktiskt. Det vi måste tänka på nu är att nu ska vi svetsa igen. Och då kan det vara bra att tänka lite på brandfilter och sånt där. Här är listorna vi ska montera. Men först och främst nu så måste vi få på brandfilter då. Har ni inte brandfilter så duger faktiskt. Inte, alltså, helst ska man lägga två lager om, men det går utmärkt att köpa vanliga människobrandfiltar som kostar typ 200 spänn. Det är bättre än inga brandfiltar alls. De är tunnaste laget skulle jag vilja säga, men som sagt, har du inte inget annat att välja på så är det bättre än inget alls. Och det kan spara allt från elhärvor till, som i detta fallet så ligger bränsletanken här under. Skulle det då vara så att du har lite kvar i den så är det ju en stor brandfara. Så försök täcka in allt lite extra för att inte ska trilla ner. Sen behöver jag en filt för framrutan med, för glasrutorna de smälter direkt. Kan vara bra att veta, om ni inte vet det. Jag fattar ju att många av er håller på som fan hemma, men jag måste ändå på något sätt förklara lite varför. För de som inte är vana vid grejer. Det finns ju de som kollar på sådana här YouTubes bara för att de själva inte har riktigt resurserna att hålla på för i dagsläget. Eller aldrig har gjort innan. Då ska de ju sitta så här någonting. Så. Sen så ska de ju böjas ner så här och snyggt. Så någonting. Och så ska man svetsa dem. Så nu ska vi kapa till längden på dem tänkte jag. Ja, det hinner inte gå många minuter innan man börjar greja med någonting när man har kört fast, och självklart glömmer jag filma. Och för er som undrar vad som har tagit slut här nu för mig, det är ju då den här listen. Som ni ser har jag satt fast hela vägen här. Men sen trodde jag ju då att de hade skickat med tillräckligt mycket för att det skulle räcka hela här vid torpedväggen. Men som ni ser så original sitter den ungefär dit fram. Men då saknas det 10 cm där. Så det är alltså för lite, så vi måste beställa mer sån profil. Jag tror min farsa hade någon kontakt i Motala som kan lösa det här.
Så det blir bara till att vänta och beställa mer helt enkelt. Ja, men i alla fall, jag har gått och svurit i 2 år nu över, nej, 1 år tror jag det, över att jag inte har haft, ja, att jag inte har haft ljus under lyften. Och det är ju jävligt svårt att ordna när det redan sitter lysrör under som bara är trasiga. Varför har jag inte bara plockat ner och fixat dem? Då hade både jag sett vad jag har gjort och ni sett vad jag har gjort. Det är jävligt märkligt att man inte tar tag i det. Men nu har jag rivit ner här. Så här kan ni se lysrörs kåporna då. Och de sitter då bultade. De är jävligt långa. Riktiga as där. Och då får man inte ska knäcka den här långa konstruktionen. Får man hänga upp den i spännband så här. Och så kan vi byta de här helt vanliga lysrör. Det var inte så jävla svårt att ta isär. Så ja, det ska jag försöka fixa här i veckan också. Så man får lite vettigt ljus här när man ska jobba. Det blir lite mörkt här under som vi ser under lyften. Och varför ska det vara så om det inte behöver? Det kan man ju ställa sig den frågan. Men bättre sent än aldrig. Ja, hur det går med bubblan och mina lysrör, det får vi titta vidare på i ett kommande avsnitt. Det var lite mycket tugg idag, men så är det ju ibland. Man kan inte alltid anpassa det till alla tittare. Men jag hoppas ni uppskattar några dagar av min vardag ändå. Allt är inte guld och gröna skogar, som ni märker. Man är ju inte mer än människa. Men nu stänger vi för den här gången. Eller vänta lite! Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Att det ska vara så svårt. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera på avsnittet. Köp lite stickers med, vet jag.